Dagens avsnitt heter Generaliserade integraler och volymer. Och det är egentligen bara en fortsättning på tidigare avsnittet om generaliserade integraler. Fast vi kommer nu titta på vad som händer för våra generaliserade integraler när vi räknar på volymer. Och det är, vi kommer räkna på rotationskroppar som vi känner igen sedan tidigare från tidigare mattekurser. Så jag tar och tar bara och räknar en uppgift, en liten exempeluppgift. Så beräkna volymen av den rotationskropp som bildas på intervallet då x går från 0 till oändlighet, då f av x, funktionen f av x lika med 1 genom 2 genom x roteras runt x-axen. Så vi kommer ihåg från tidigare kurser att när vi räknade på såna här rotationskroppar att volymen av rotationskroppen är ju integral från 0 från gränsvärde till gränsvärde av, så att säga, där vi bara tog volymen av en skiva. Integral, det är ju liksom en summa funktion. Så att har vi då volymen av en skiva och så summerar vi över många såna här delvolymer så får vi ju den hela volymen. Så vi får fräscha upp minnet lite grann hur vi tecknade det här uttrycket som jag nu bara kallar för volymen av en skiva. Vi har ju en rotationskropp som ser ut så här. Vi har en funktion. Den här funktionen, här har vi y-axel, här har vi x-axel. Och den här funktionen här, den funktionen, den roterar vi runt x-axeln. Så vi får en form av en slags tub här, kan vi säga. En tub med centrum runt, där x-axeln är centrum av den här tuben. Så när vi ska då hitta vårt uttryck här så tänker vi oss att vi skär ut en liten skiva ur den här tuben. Skivan kommer se ut så där. Skivans tjocklek är dx. Skivans radie har vi där. Volymen av den här skivan, det är ju arean, dess tvärsnittsarea gånger tjockleken. Det är ju en cylinder. Så den här lilla skivan, vi beräknar ju volymen av den skivan på samma sätt som vi beräknar volymen av en cylinder. Och en cylinder, det är ju bottenarea gånger höjd. Bottenarean, det är ju arean av den här runda skivan. Höjden är ju tjockleken i det här fallet. Så volymen av en skiva, det är alltså bottenarean, pi r kvadrat, gånger tjockleken, höjden här. Pi r kvadrat gånger h för en rund cylinder. Det kommer vi ihåg sen matte 1-kursen, tror jag redan vi borde ha räknat på volymer av cylindrar. Och radien här. Radien är ju samma som sträckan därifrån upp till dit, alltså till funktionen, från x-axeln upp till funktionen. Så radien är helt enkelt funktionens värde, och det kallar vi för f av x. Höjden här, det är ju tjockleken. Tjockleken kallar vi för dx. Så att volymen av en skiva, pi r kvadrat gånger h, med r f av x, h dx. Volymen av en skiva är alltså pi gånger f av x i kvadrat gånger dx. Så, nu kan vi teckna. Nu kan vi teckna våran integral för att räkna ut volymen
av den här rotationskroppen. Så att vi tecknar följande integral. Integral från 0 till oändlighet pi gånger f av x i kvadrat dx. Och f av x var ju 1 genom 2x, ser vi här uppe. Så det är alltså integral från 0 till oändlighet pi gånger 1 genom 2x i kvadrat gånger dx. Så kvadraten här, den för jag ner i funktionen, jag tar bort parentesen, så jag skriver om det på det här sättet. Integral från 0 till oändlighet pi gånger 1 genom 2 över 2x dx. Upphöjt till 2x kan jag lika gärna skriva som 4 upphöjt till x. Så jag gör en liten matematisk förenkling här för att göra uppgiften lite enklare för mig att lösa. Så vi får alltså integral från 0 till oändlighet pi gånger 1 genom 4x dx. Jag väljer sedan att skriva om det här genom att flytta upp den och sätta ett minustecken. Alltså integral från 0 till oändlighet pi gånger 4 upp till minus x dx. Och sen så får vi ju då inte använda oändlighetstecknet när vi räknar. Vi kan inte räkna med oändligheter. Det är förbjudet. Oändlighet är inget tal. Så alltså limes då t går mot oändlighet. För pi gånger integral 0 till t, 4 upp till minus x, dx. Pi är en konstant, har vi här. En konstant får man lov att flytta ut utanför integraltecknet. Jag väljer att göra det för att få ett lite enklare uttryck sen. Så jag har flyttat ut pi utanför integraltecknet. Det är en liten beräkningsteknisk fint som gör livet lättare för en när man sen ska räkna ut det här. Så nu när vi har t där, t är ett ändligt tal, men som vi sen kommer låta bli väldigt, väldigt stort, det är fortfarande ändligt. Limes, när vi har ett ändligt tal där, så kan vi faktiskt beräkna vidare, kan vi faktiskt beräkna den här integralen. Så limes t gånger mot 0, pi gånger. Och så hittar vi då den primitiva funktionen som blir minus 4 upp till minus x genom ln 4. Och från 0 till t. Jag sätter in mina ändvärden. Limes t går mot oändlighet för pi gånger minus 4 upp till minus t genom ln 4 minus minus 4 upp till minus 0 genom ln 4. Och när jag tittar här på mitt uttryck, så jag kan titta här, det är enklare. Minus minus blir plus till att börja med. 4 upp till 0 är 1. Där står det plus 1 genom ln 4. Plus 1 genom ln 4. Så, nu ska vi se vad som händer med det här uttrycket när t blir stort. Ja, men om vi låter t bli 100, så blir det här uttrycket litet. Om vi låter t bli 1000, så blir det ännu, kommer nära 0. Om vi låter t bli 10 000, 100 000, 1 miljon. Ju större det blir, desto närmare 0 blir det här. Så att vi kan komma precis hur nära 0 vi vill med det här. Bara vi låter t bli precis hur stort som helst. Om vi bara låter det bli väldigt, väldigt stort, så kan vi komma hur nära noll vi vill. Så vi kan lite fräckt säga att nej, men det här kommer gå mot noll. När t blir jättestort kommer det här komma jättenära noll. Limes då t går mot noll, gränsvärd. Limes då t går mot oändlighet, alltså gränsvärdet då t går mot oändlighet. Det gränsvärde den kommer närma sig, det värde det kommer närma sig är en nolla. Och då kan vi ta bort, då vet vi. Det närmar sig noll, då byter vi ut det mot en nolla. Och
Vi får alltså svaret till pi genom ln 4.